This is your captain speaking. We'll be landing in 10 minutes. At this time, I'm going to ask that you fasten your seatbelts. Varmt välkomna till vår förlovningsresa. Vi kom precis på att det är vår förlovningsresa, men det är inte ofta vi är utan barn, utan hund och utan jobb. Många åker ju till värme. Vi har valt att åka till Kina, där det mest Norge har varit. Kanske någonsin faktiskt. Jag älskar att man har tagit rullväska i snön. Men jag måste säga att det känns inte allt kallt. Det är vad härligt bara. Jag har också kollat den här prognosen för eventuellt norrsken. Det är ju lite liksom det som känns som höjdpunkten. Men jag tror att det blir svårt. Kolla. Det ser ut som ishotellet. Ja. Och vi har precis lyckat in så att vi missade lunchen. Men det finns till en sami. Café, 600 meter ner för backen. Ja. Han sa att det var väldigt Instagramvänligt. Jag bara, perfekt. Vi går dit nu. Det kan bli riktigt vara ett av de mysigaste ställena jag har varit på. Tycker inte det? Ja, det är sjukt. Alltså, tänk om en sån här restaurang. Jo, men höjdpunkten med det här kommer vara att vi ska få klappa renar. Nej, mata dem. Både och, tror jag. Både och. Fast det är mer höjdpunkten. Bekanta oss med renarna. Okej, när man inte trodde att det kunde bli mysigare här. Så kommer man. Har ni vägarna förbi så måste ni gå i. På riktigt alltså. Jag har haft en ren en gång. Döpte honom till Dilax. Jag fick en. Fick en ren. Jag var riktigt ren. Wait a minute. När ni kommer in dit och kommer känna igen de här påsarna, kommer bli jätteglada på er. Yeah. Det är godis så här för dem. Ja, underbart. Vad har du gjort då? Wow. Det är renlav. Aha. Det är från, direkt från naturen. Så det ni gör, det är att ni tar ungefär en näve, så delar ni på det. Ni kan stå och kasta på marken så här, och ni kan gå runt och kasta. Om ni blir stressade eller för pushiga, då tar ni bara påsen så häller ni ut allt så här på backen. Och sprinklar. Ja, sprinklar. Och sen kan ni också ta och så kastar ni en bit bort liksom. Perfekt, perfekt. Sen när den här är tom, då sätter ni i fickan eller i väskan så de inte ser den. Ja. Om ni vill klappa nacken och bakåt här. Inte röra ansiktet eller munnen. Nej. Deras egen säkerhet. Yes. Okej, det var väldigt mycket regler. Kommer vi ihåg allting? Doggyberg. Alltså jag är otroligt taggad. Är du rädd älskling? Gud, kolla. Hur mysigt. Det här är för mysigt. Hej. Kan vi flytta hit eller? Kolla. Kolla, den här är så fin. Den här vill jag ha med mig hem. Nej, sitt. Varför säger man sitt automatiskt? Hej då. Hej då. Rudolf. Lägger vi till en ren på önskelistan till jultomten? Till jultomten. Vi kan ju flytta dit. Ja, nu ska alltså vi tillbaka till hotellet och gå på vår första aktivitet. Vi har ett fullspäckat schema, det är liksom ingen semester här. Vi har stressat överallt. Och det är att vi ska alltså gå på basturitual. Vad är en basturitual? Det får vi veta snart. Ja, precis. Jag har lagt fram... Okej. Duscha, basta, snöängel, bastusmisk. Upp! Det är bara lägga sig ner på rygg. Skit hårt. Du måste lägga ner på rygg. Så, jättebra. Det här kan vara det mest osexiga jag har sett. Inget paddel här. Paddel? Nej, du använder björkblad. Inte paddel. De bastar och riskar sig själva.
Aj, aj. Det är för hårt. Det är inte skönt. Ska jag smäcka lite grann? Nej, men lägg av nu. Tycker du det är sent? Nej, men fy. Är det sent nu? Det är för att sluta. Glart du var att du känner. Känns det bra? Ja. Så jävla äckligt. Nu är det dags. Tornälven. Jag känner att vi precis drack en liten whisky för att värma upp inifrån. Dyk inte för långt ner nu här. Allt kan finnas här nere. Det är väldigt... Och så här bara lägger ner en steg. Så här Loch Ness-djuret. Vem börjar? Det är du. Du jag börjar. Okej, jag börjar. Jag har inget problem. Jag börjar ju hellre. För det är klart. Vad vackert det är. Ja. Om vi nu ska njuta av naturen en sekund. Nej, ligg kvar, ligg kvar. Du måste ligga kvar. Det räcker det här. Det känns inte som att jag har stått så länge. Oh, wow. Wow. De är vedeldade också. Aj. Jag känner ingenting. Alltså, hur känns det i hela kroppen? Har du inte alltså, hela kroppen? Det är supervarmt här. Man känner ingenting. Wow. Oj, skönt. Alltså, känner du fötter på vågen? Alltså, jag känner att jag har fötter igen. För det första så här, om man dricker apelsinjuice, då dricker man mer fruktkött. Det är gott. Det känns lyxigt. Du dricker inte ens apelsinjuice. Alltså apelsinjuice är nog det tråkigaste juicen jag är. Men det är för att du är tjej. Du behöver dricka tramersjuice. Nej. Jo, det är någonting med mens. Nej. Tranbärsdricka. Du menar... Vad ska jag göra? Nej, men urinvägsinfektionen där. Ja. Säg upp till vårt med mens. Det är rätt. Så! Där åker du upp på finväggen hemma. Jag har på riktigt velat åka hit sen jag föddes. Sen så länge jag kan minnas i alla fall. Kolla. Det här är så coolt. Som att vi är, vad är det heter? Beyond the wall. Vi är beyond the wall, exakt. Men wow, det här är så fett. Heter inte det där kåta? Sjukt att det här ska smälta snart. Och byggas upp igen. Vi som bygger upp det här varje år, så varenda rum är liksom som en konstutställning där man kan kolla. Och därför får man alltså inte, ska vi sova så här kallt i natt? Där får man alltså inte tillgång till rummet förrän klockan 6. För att det liksom är som en konstutställning först under dagen, så att alla som bor här ska kunna gå runt och kika på rummen. För alla rum ser olika ut. 303. Där! Finns en person i världen som är virrigare än vad jag är, och han heter Sean Canning. Alltså wow! Nej men alltså, det här är för coolt. Wow, så tänker man, nu blir det varmt, men det blir det ju inte när man kommer in. Det går inte det varma det. Wow, nu är ljudet igen. Du, det här var lite obehagligt. Nu är vi verkligen i Game of Thrones. Alltså Sean, här ska vi mysa. Vi har liksom ett eget matbord här inne. Wow. Ja, nu kan jag faktiskt berätta för er att just i det här rummet så finns det lite fusk. Här inne i fusket. Vi har ett safe room. Som ett safe word. Kolla. Och vi har en bastu. Alltså det här kommer bli så bra. Alltså antingen så kommer det sluta med att Sean ligger här inne och sover på golvet eller jag.
Alltså, jag tycker alltid bara så häftigt. Jag känner mig sådär tagen, som de brukar säga. Där inne kan man gifta sig. Det är någon som gjorde det. Man kan göra det. Jag brukar inte vlogga om mat, men det här är alltså det sjukaste jag sett i hela tiden. Jag har aldrig varit med om att någonting har varit så mört någonsin. Nej, alltså jag är... Det är wow. Det är wow, wow, wow. Alltså det är wow. Det är så wow. Egentligen vill jag inte avbryta med kameran, men jag var tvungen att göra det. Ska vi köra? Så att jag ska komma ihåg själv hur bra det var. Ibland önskar jag att du tittar på mig som du tittar på mat. Nu går vi och lägger oss. Ja. Jag ska mula i det. Vi är väldigt mätta, men jag känner mig lite orolig att vi ska sova i 14 minus. Vill ni höra ett kul skämt? Så det är ett perfekt där första dejten stället. Det. Man kan alltid skylla på. Man kan alltid skylla på att det var kallt i rummet. Eller? Alltså mitt mål med den här resan är att försöka få er att förstå hur fett det här är. Men jag tror typ inte att man kan förstå hur fett det här är förrän man är här. Jag vill aldrig åka härifrån. Nej. Jag ska prova att lägga oss i sängen. Jag gillar ju att sova kallt. Jag är som min storbror. Alltså, man gillar att det inte är varmt. Jag klarar inte av att sova bara i lakan. Jag måste alltid ha dumtäcke. Alltså min vision med den här natten är att jag kommer sova bättre än vad jag någonsin har gjort. Sen får vi se. Vi tror att vi ser några sken. Alltså det är mycket fetare på riktigt. Det här var liksom the end goal of the journey. Safety room. Det var ingen bra idé. Vi lägger ut sovsäcken på sängen, för det här kommer inte gå. Jag tycker det här är jättemysigt. För att överleva natten så måste du kramma hela. 10 av 10 hörni, tjejer. Det är det här man har drömt om hela sitt liv. Så gott, allihop. Jag sov som en stock. Det är liksom bästa av två världar. Det är kallt och det är mörkt här inne. Jag kunde inte sova här för en natt till. Sitter du och jobbar? Nu ska ju det här bli en konstutställning. Det känns lite som folk. Och vi ska åka hundspann. Vad sa du? Folk har inte inne och tittat på sin natt. Alltså jag tror att det ögat kanske är en kommer. Ja, vi var en konstutställning. Den här, oj vad skönt. Sleep. Jag har ingen aning vart frukosten är. Så, frukosten är inmundigad. Och vi ska åka hundsläde. Alltså det känns som att jag liksom bockar av så mycket saker den här resan som står med på min bucketlist. Det är fantastiskt. Men först ska vi alltså, tror jag, byta rum för att man sover, säger de, helst bara i det kalla rummet en natt. Men alltså jag sov så gott i natt så jag hade nog kunnat klara några nätter till faktiskt. Det enda som inte är lika mysigt, det är väl kanske som man längtar efter, det är väl att kramas nära varandra. För vi har ju sovit i varsin sovsäck.
Men alltså nu ska vi byta till ett varmt rum. Så det finns också för alla som är rädda för att sova i kylan här. Okej, vi har hamnat lite på sightseeing. Kolla på det här rummet. Alltså, det är två typ solstolar. Och här liksom, det är en låtsas handduk. Tryck på, kan du känna på handduken? Och morgonrocken då, kolla. Wow, alltså det här var nog det coolaste rummet. Men gud. Wow. Hur coolt. Här ska man inte bo om man har klaustro. Klaustrofobi. Nej, det är ljus. Kolla. Hundarna. Nej, jag är så lycklig så jag kan börja gråta tror jag. Hej. Hej. Gud vad fin. Kolla. Det här är typ det gulligaste jag sett. Det är ni så fina. Så man älskar att de är lika taggade som vi. Ja. Det är kanon. Men alltså. Okej, det är ju lite läskigt. Eller? Det känns som vi ska välta. Kan vi snälla bara åka så här när vi ska någonstans? Vad var det du sa? De kralliga där bak och smarta där fram. Ja. Precis som vi. Cleo, vad tar vi med dig hem? De har valpar här också. Okej, så här ska vi äta lunch. Ja, men, wow! Kolla vad mysigt! Mysig, right? Wow! Mysig, jävlar! Väldigt mysigt! Mysig, jävlar! Det är en avgörande situation här, Sean. Nej, vilken sida blir du på? Nej. Nej. Nu ska vi alltså åka till kenneln. Där finns det 3 veckor gamla såna här valpar som vi ska få leka med. Han vill dansa. Nej men alltså. Är ni beredda på sötdöden? Nu kommer det 3 veckor gamla. Wow. What's the name of this one? They still don't have names. They get names when they are older and when we know who is who actually. Alltså det är sött, alltså sött. They're now like they were born on the 6th of March. Mm. So they're like... Wow. Hej! Så trött ut. Tassarna. God dag. Wow. Tried cool and... Like he's one of our best mates and he's one of our best. Jag känner mig helt tagen. Ja. Han bara går omkring och ler typ. Jag önskar att vi hade haft typ där 5 timmar till. Tredje gången gilt, vi kommer till baren och nu är den öppen. Jag menar alltså, kolla. Okej. Är det kallt att dricka den? Åh, fy fan vad härligt. Vad härligt. Alltså, att, nej, glasen är halva grejen. Är det så? Ja, alltså det är så jävla soft när munnen nuddar dem. Nej, på riktigt. Okay. Testa. Åh. Oh. Visst är det munnen? Så gott. Tack mig. Mm. Fattar du vad jag menar? Nej, och läpparna är bara härliga. Så, nästa aktivitet. Isskulptering. Frågan är vem av oss som är sämst på det. Jag tror båda suger. Ja, gud. Jag tror att du är bättre. Jag kan ge mig på den här. Det är inte så viktigt för mig att vara bra på isskulptering. Vad ska du göra? Jag ska göra din Men då kommer hotellet också upp på is. Det är inte trist. Pappa har gjort ett pep. Jag verkligen vill bli pappa. Det bara ska längre. Nu ska du få såga, Sean. Ja. Min är klar också. Jag vill först och till. Cool. Jag gjorde ett hål. Kör nu, älskling. Kom igen. Så, kötta då. Nu så. Woo! Yeah! Det
heavy. Det är som en handväska. Det är ett bra jobb. Det ser lite ut som en... Det är lite likt en potatis. Så nu tänker man ju såhär, nej men nu får de väl chilla och ta det lugnt. Nej, nej, nej. Sista anhalten den här resan. Vi ska alltså ut på skotersafari. Och skotersafari så käkar man också middag. Någonstans långt bort. På en skoter? Nej, jag tror inte man äter på skoter. Men man äter i alla fall middag någonstans ute mitt i skogen. Där norrskenet ska vara som bäst. Men det är sjukt molnigt ute. Så jag är väldigt glad att vi såg det igår. För det känns som ett dött lopp. Däremot så... Wow, för att åka skoter. Alltså, det är som att det kommer gå lite fortare än med hundarna. Det går för fort, Jan. Klockan är 20.01, vi är en minut sena. As usual. Nu är det dags, Janis. Vi ska vara borta i 4 timmar. Är det kul att åka skoter i 4 timmar? Nu ringer det här. Där är det. Nu ska vi ut och åka, bruden. Hopp, hopp. Nu kör vi fort! Nej, jag kommer! Ha det lugnt! Sitta bak i bärs. Var det läskigt? Ja. Det är läskigt att sitta bak. Did you see the wet hole by the way? The wet hole? The wet hole. No. Was it a hole? On the side of the trail. Yeah? Was it? Missed it. I'm happy I missed it. Sorry. Ett vattenhål. Det är en sjö det här så det är inte konstigt. Håll i dig för nu kör jag. Kan du filma? Leta efter norrsken också. Det är mycket att sitta där bak under. Det är ju norrsken men min kamera får inte in det. En iPhone är lös. Vi har fått lära oss 2 saker. Men det första som är sjukt är att norrskenet är bara grönt på kamera. Och inte i verkligheten. Och när norrskenet är rakt ovanför då heter det corona. Och det heter innan corona. De har stulit namnet. Inte från ölen. Kolla, det är nästan så att man sover i ett isrum. Nu dör vi. Vad tycker vi om resan då? 10 av 10. Alltså jag tror på riktigt att det här är en sån här resa som man aldrig kommer glömma. Och som man kommer råka prata om ganska mycket. Så till slut blir folk så här: jag har hört när du var där. Det räcker nu. Det räcker om ishotellet. Okay. Ja, men den här resan har, alltså det går, jag tror inte, jag hoppas att jag lyckats beskriva i video hur nice det har varit. Kanske den bästa resan i hela mitt liv. Och sen så vill jag jättegärna åka tillbaka redan i år. Och ta med mig honom. Tack för att ni har tittat. Likea videon om ni vill se fler såna här typer av videos.